Lektion 1. Fastighetsäventyr. Hej Anna, har du någonsin köpt ett hus förut? Hej John. Jag köpte faktiskt mitt första hus förra året. Det var ett äventyr. Verkligen. Det är fantastiskt. Använder du en fastighetsmäklare eller hittade du den via en online-lista? Jag hittade det faktiskt via en online-lista. Jag tillbringade timmar på att surfa på olika webbplatser och titta på bilder av hus. Det låter spännande. Hur visste du vilket hus som var rätt för dig? Väl, jag gjorde en lista över mina must-haves och nice-to-haves. Sedan begränsade jag alternativen baserat på min budget och platsinställningar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Besökte du husen personligen innan du fattade ett beslut? Ja, definitivt. Jag planerade möte med säljarna och besökte varje hus för att få en känsla för utrymmet och se om det matchade mina förväntningar. Jag kan föreställa mig att det var ganska en process. Fanns det några utmaningar på vägen? Definitivt. Ibland såg husen helt annorlunda ut personligen än de gjorde på bilderna. Det var viktigt att uppmärksamma detaljerna. Jag kan se hur det kan vara knepigt. Förhandlade du om priset med säljaren? Absolut. Jag gjorde ett erbjudande under det begärda priset och förhandlade med säljaren tills vi nådde ett pris som vi båda var bekväma med. Det är imponerande. Fick du hjälp av proffs under köpprocessen? Ja, jag anställde en heminspektör för att se till att huset var i gott skick och inte hade några dolda problem. Det är ett klokt beslut. Det låter som om du hade ett riktigt äventyr att köpa ditt hus. Det var definitivt ett äventyr. Men i slutändan var det värt det. Jag älskar mitt nya hem. Jag är glad att höra det. Det låter som om du lärt dig mycket genom processen. Absolut. Att köpa ett hus är ett stort beslut, men med noggrann planering och forskning kan det vara en givande upplevelse. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag bestämmer mig för att köpa ett hus i framtiden. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet. Du är välkommen. Om du någonsin behöver några råd eller har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag uppskattar det. Jag kommer definitivt att nå ut till dig när tiden kommer. Tack igen. Lektion 2. Destinationsdilemma. Hej Anna. Har du bestämt vart du vill åka på din nästa semester? Hej John. Jag har inte bestämt mig än. Jag funderar på någonstans i närheten, som stranden. Vad sägs om dig? Jag älskar stranden. Men jag funderar också på att utforska en storstad. Jag kan inte bestämma mig mellan de två. Väl, att gå till stranden kan vara så avkopplande. Du kan ligga i solen, simma i havet och njuta av det vackra landskapet. Det låter fantastiskt. Jag skulle verkligen behöva lite avkoppling. Men å andra sidan, att utforska en storstad kan vara så spännande. Det finns alltid nya saker att se och göra.
Det är sant. I en storstad kan du besöka museer, shoppa, prova olika rätter och uppleva det pulserande stadslivet. Ja, alternativen är oändliga. Jag älskar idén att prova olika kök och fördjupa mig i den lokala kulturen. Absolut. Att prova nya livsmedel är en av de bästa delarna av att resa. Du får smaka smaker som du aldrig har upplevt förut. Det är så sant. Men å andra sidan, det är något så lugnande med att vara vid stranden, känna sanden mellan tårna och lyssna på ljudet av vågorna. Jag håller helt och hållet med. Stranden har ett sätt att få dig att känna dig lugn och låta dig koppla bort från den livliga världen. Det är precis vad jag behöver just nu. En fredlig flykt. Kanske är stranden det perfekta valet för mig. Det låter som om det kan vara. Dessutom kan du delta i vattenaktiviteter som surfning, snorkling eller helt enkelt ta långa promenader längs stranden. Det låter tilltalande. Jag kan redan föreställa mig att jag njuter av solnedgångarna och bygger sandslott. Det är en underbar bild. Men glöm inte stadens pulserande nattliv och chansen att träffa nya människor och skapa varaktiga minnen. Du har rätt. Båda alternativen har sina egna unika charm. Kanske borde jag försöka hitta en destination som kombinerar både stranden och staden. Det är en bra idé. Det finns några platser som erbjuder det bästa av två världar, där du kan koppla av vid stranden under dagen och utforska stadens attraktioner på natten. Låter som den perfekta kompromissen. Jag kommer definitivt att titta på dessa destinationer. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag hoppas att du hittar den perfekta destinationen som uppfyller alla dina semesterönskningar. Jag uppskattar det. Jag ska se till att låta dig veta vart jag hamnar. Kanske kan du gå med mig också. Det skulle vara fantastiskt. Jag är alltid redo för ett äventyr. Låt mig veta, så kommer jag att vara där. Tack så mycket. Jag håller dig uppdaterad. Här är för att hitta den perfekta semesterplatsen. Lektion 3. Budgetvänligt boende. Hej Anna. Jag planerar en resa och jag måste hitta ett centralt hotell. Har du några förslag på prisvärda men ändå bekväma alternativ? Hej John. Visst, jag kan hjälpa dig med det. Priserna kan variera, men det finns några budgetvänliga hotell i stadens centrum som du kanske vill överväga. Det skulle vara jättebra. Jag vill se till att jag håller mig inom min budget utan att kompromissa med komfort eller läge. Jag förstår. Ett alternativ kan vara att kolla resewebbplatser online. De erbjuder ofta rabatterade priser för hotell i populära områden. Det är en bra idé. Jag kommer definitivt att bläddra igenom dessa webbplatser och jämföra priser. Har du några andra förslag? Ett annat alternativ är att överväga att bo på ett vandrarhem eller ett pensionat. De är vanligtvis billigare och kan fortfarande ge en bekväm vistelse. Jag har hört talas om vandrarhem, men jag är inte säker på om de passar mig. Är de säkra och rena? Ja, många vandrarhem har privata rum tillgängliga,
så du kan fortfarande ha ditt eget utrymme. Och de flesta vandrarhem prioriterar renlighet och säkerhet. Det är bra att veta. Jag kommer att ha det i åtanke som ett alternativ. Några andra tips för att hitta prisvärt boende. Ett tips till är att överväga att stanna lite utanför stadens centrum. Hotell i utkanten är ofta billigare, och du kan fortfarande enkelt komma åt huvudattraktionerna med kollektivtrafik. Det är en smart idé. Det skulle hjälpa mig att spara lite pengar medan jag fortfarande är bekvämt beläget. Jag ska titta på det också. Jättebra. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att läsa recensioner och kolla de bekvämligheter som erbjuds av de hotell du överväger. På så sätt kan du fatta ett välgrundat beslut. Absolut. Jag kommer att se till att läsa recensioner och kolla efter bekvämligheter som är viktiga för mig, som gratis wifi eller frukost. Klokt val. Genom att göra grundlig forskning kan du hitta ett hotell som uppfyller dina behov och passar din budget perfekt. Tack för alla förslag. Jag känner mig mer säker nu när jag hittar ett budgetvänligt men ändå centralt beläget hotell. Lektion 4. Inköpslista och uppgiftsuppdelning. Hej Anna, jag tror att det är dags att shoppa lite mat. Jättebra. Låt oss förbereda en inköpslista och dela upp uppgifterna då. Hej John, det låter som en plan. Vi kan börja med att göra en lista över alla objekt vi behöver. Har du penna och papper? Jag har en penna, men jag måste hitta lite papper. Under tiden, varför börjar du inte brainstorma de saker vi bör inkludera? Visst. Låt oss börja med grunderna som frukt, grönsaker, mejeriprodukter och kött. Vi kan också lägga till skafferivaror som ris, pasta och konserver. Bra idé. Vi bör också inkludera rengöringsmedel, toalettartiklar och andra hushållsartiklar vi kan behöva. Absolut. Och glöm inte snacks och drycker, som chips, kakor och drycker för när vi vill koppla av. Rätt. Låt oss se till att vi täcker alla våra måltider, inklusive frukost, lunch och middag. Vi kan lägga till spannmål, bröd, ägg och andra frukostbehov. Det är en bra poäng. Vi bör också överväga eventuella speciella kostbehov eller preferenser vi har, så att vi kan inkludera lämpliga alternativ. Definitivt. När vi har listan klar kan vi dela upp uppgifterna. Vad sägs om att du hanterar produktions- och mejeriavdelningarna? Låter bra. Jag ska ta hand om att välja färsk frukt, grönsaker och mejeriprodukter. Och varför hanterar du inte kött och skafferiartiklarna? Visst, jag kan göra det. Jag kommer att se till att välja kött av god kvalitet och fylla på skafferivaror som ris, pasta och konserver. Perfekt. Vi måste också tänka på icke-livsmedelsprodukter. Vad sägs om att jag tar hand om rengöringsmedel och toalettartiklar? Det fungerar för mig. Och jag hanterar alla andra hushållsartiklar vi behöver, som glödlampor eller batterier. Låter som en plan. När vi är klara med att shoppa, vi kan träffas och dela räkningen därefter. Absolut. Vi behåller kvitton och delar de totala utgifterna mellan oss.
På så sätt är det rättvist och transparent. Håller med. Det är viktigt att hålla reda på våra utgifter och se till att vi båda bidrar lika. Exakt. Det handlar om lagarbete och samarbete. Vi kan stödja varandra och effektivisera shoppingprocessen. Definitivt. Det är alltid roligare och mer produktivt när vi jobbar tillsammans. Låt oss komma igång med den inköpslistan. Absolut. Jag ska hitta lite papper och vi kan börja skriva ner de saker vi behöver. Detta kommer att bli en lyckad shoppingresa. Jag är upphetsad. Låt oss se till att vi täcker allt på vår lista och njuter av processen. Lycklig shopping, partner. Tack så mycket. Jag uppskattar din entusiasm. Låt oss göra detta till en produktiv och trevlig shoppingupplevelse. Här är en väl förberedd inköpslista. Lektion 5. Shoppingtips och rekommendationer. Hej Anna, jag planerar att shoppa idag. Jag har några saker på min lista, men jag är öppen för förslag. Självklart ska jag hålla ett öga på dem också. Hej John. Det är jättebra. Shopping kan vara kul, särskilt när du upptäcker nya saker. Låt mig veta vad som finns på din lista, så får jag se om jag har några rekommendationer till dig. Visst, måste köpa nya kläder inför nästa säsong. Jag letar efter bekväma men ändå snygga alternativ. Det låter spännande. Har du funderat på att kolla in några second hand-butiker eller begagnade butiker? De har ofta unika och prisvärda kläder. Det är en bra idé. Jag har inte tänkt på second hand-butiker, men jag är definitivt öppen för att hitta några dolda pärlor där. Du kan bli förvånad över vad du kan hitta. Sparsamhetsbutiker är ett utmärkt sätt att lägga till lite personlighet i din garderob utan att bryta banken. Jag gillar tanken på att lägga till några unika bitar i min garderob. Jag kommer definitivt att ge sparsamhetsbutiker en chans. Några andra shoppingtips. Ett annat tips är att hålla utkik efter försäljning och rabatter. Många butiker har säsongs- eller rensningsförsäljning, vilket kan hjälpa dig att spara pengar. Det är en bra poäng. Jag kommer att se till att kontrollera om det finns pågående försäljningar eller kampanjer innan jag gör mina köp. Dessutom, glöm inte att prova saker innan du köper dem. Det är viktigt att se till att kläderna sitter bra och är bekväma. Absolut. Att prova på kläder är avgörande för att säkerställa en bra passform. Jag ska ta mig tid och se till att kläderna jag väljer är i rätt storlek. Och om du letar efter specifika märken eller artiklar kan du också överväga att handla online. Många webbplatser erbjuder ett brett utbud av alternativ och levererar direkt till din dörr. Online shopping är bekvämt, särskilt när du letar efter något specifikt. Jag kommer att ha det i åtanke om jag inte hittar det jag behöver i fysiska butiker. Det är ett bra tillvägagångssätt. Online shopping öppnar upp en hel värld av möjligheter. Kom bara ihåg att läsa recensioner och kontrollera storleksinformationen innan du gör ett köp. Absolut. Jag ska göra min forskning och fatta välgrundade beslut. Tack för shoppingtips och rekommendationer. Jag uppskattar det.
Lektion 6. Att uttrycka individualitet. Hej Anna! Jag har funderat på de olika sätten vi kan uttrycka vår individualitet. Är det inte fascinerande hur vi kan visa upp vår unikhet på olika sätt? Hej John! Absolut. Det är underbart att se hur varje person har sin egen distinkta stil, intressen och talanger. Det ger definitivt spänning till livet. Definitivt. Det är alltid spännande att utforska olika sätt att uttrycka sig. Oavsett om det är genom moden, hobbyer eller till och med hur vi dekorerar våra bostadsutrymmen. Absolut. Moden är ett bra sätt att visa upp vår individualitet. Kläderna vi bär kan återspegla vår personlighet och göra ett uttalande om vem vi är. Det är sant. Jag tror att moden är en konstform och vi kan använda det för att uttrycka vår kreativitet och personliga smak. Det är som att bära vår personlighet på utsidan. Jag kunde inte hålla med mer. Våra hobbyer och intressen spelar också en viktig roll för att uttrycka vår individualitet. Om vi till exempel har en passion för fotografering kan vi fånga världen genom vår unika lins. Exakt. Våra hobbyer ger ett utlopp för självuttryck och låter oss utforska våra intressen. Oavsett om det är att måla, spela ett instrument eller till och med laga mat, återspeglar dessa aktiviteter vår individualitet. Absolut. Och låt oss inte glömma hur vi dekorerar våra bostadsutrymmen. Vårt val av färger, möbler och konstverk kan skapa en unik atmosfär som representerar vår personliga stil. Det är en bra poäng. Våra bostadsutrymmen är en förlängning av oss själva och de bör återspegla vår smak och preferenser. Det är som att skapa vår egen lilla värld. Definitivt. Ett annat sätt att uttrycka individualitet är genom böckerna vi läser och filmerna vi tittar på. Dessa val kan ge insikt i våra intressen och värderingar. Jag håller med. Berättelserna vi väljer att fördjupa oss i kan forma våra perspektiv och antända vår fantasi. Det är som ett fönster in i våra själar. Absolut. Och låt oss inte glömma kraften i våra ord. Sättet vi kommunicerar på, språket vi använder och de idéer vi uttrycker bidrar alla till vår individualitet. Du har rätt. Våra ord har förmågan att inspirera, påverka och göra en varaktig inverkan. De är en återspegling av våra unika tankar och upplevelser. Verkligen. Det är fascinerande hur varje individ har sin egen historia att berätta. Våra erfarenheter, utmaningar och triumfer gör oss till de vi är, och att dela dessa berättelser är ett annat sätt att uttrycka vår individualitet. Absolut. Våra berättelser är en del av oss och genom att dela dem öppnar vi nya vägar för anslutning och förståelse. Det är ett vackert sätt att fira vår individualitet. Det är det verkligen. Att omfamna vår individualitet ger inte bara glädje i våra egna liv utan berikar också livet för de omkring oss. Det är en gåva vi kan dela med världen. Väl sagt. Vår individualitet är det som gör oss unika och speciella. Låt oss fortsätta att utforska och uttrycka oss på olika sätt och fira skönheten i vår egen individualitet. Lektion 7. Firar speciella tillfällen. Hej Anna! Jag har funderat på hur viktigt det är att fira och uppmärksamma speciella tillfällen. Absolut.
Låt oss se till att de känner sig uppskattade och värderade på sin speciella dag. Hej John! Jag kunde inte hålla mig mer. Att fira speciella tillfällen gör att vi kan visa vår kärlek och uppskattning för människorna i våra liv. Det är ett underbart sätt att få dem att känna sig speciella. Definitivt. Födelsedagar, årsdagar och andra milstolpar ger oss möjlighet att uttrycka vår tacksamhet och skapa varaktiga minnen. Det är viktigt att få dessa ögonblick att räknas. Absolut. Ett sätt att fira är att ge tankeväckande gåvor. Det handlar inte om det materiella värdet, utan snarare känslan bakom gåvan som betyder något. Det är sant. En genomtänkt gåva visar att vi har lagt ansträngning och övervägande för att välja något meningsfullt. Det är ett sätt att visa vår kärlek och uppskattning. Och låt oss inte glömma ordens kraft. Att skicka hjärtliga meddelanden, skriva ett tankeväckande kort eller till och med ägna en dikt kan ha en betydande inverkan. Du har rätt. Ord har förmågan att röra hjärtat och förmedla våra djupaste känslor. Det är ett vackert sätt att låta någon veta hur mycket de betyder för oss. Absolut. Ett annat sätt att fira är att spendera kvalitetstid tillsammans. Att planera en speciell utflykt eller organisera en samling gör att vi kan skapa omhuldade minnen. Det är sant. Tid är en dyrbar gåva, och att ägna den åt någon på deras speciella dag visar hur mycket vi värdesätter deras närvaro i våra liv. Det handlar om att skapa oförglömliga upplevelser. Verkligen. Firandet ger också en möjlighet att njuta av utsökt mat och dryck. Oavsett om det är en hemlagad måltid eller äta ute på en favoritrestaurang, bidrar det till den festliga atmosfären. Absolut. Mat har ett sätt att föra människor samman och skapa en glad atmosfär. Det är ett sätt att fira inte bara tillfället utan också glädjen i livet självt. Och låt oss inte glömma vikten av överraskningar. Att planera något oväntat, som en överraskningsfest eller en liten gest, kan göra tillfället ännu mer minnesvärt. Du har helt rätt. Överraskningar lägger till ett element av spänning och förväntan till firandet. De visar att vi har gått den extra milen för att göra någons dag riktigt speciell. Definitivt. Slutligen är det viktigt att komma ihåg att firandet inte är begränsat till stora tillfällen. Vardagliga stunder och prestationer förtjänar också erkännande och uppskattning. Det är en bra poäng. Att fira de små segrarna och milstolparna i livet påminner oss om att hitta glädje i de små sakerna och uppskatta resan. Absolut. Så låt oss göra en medveten ansträngning för att fira de människor och stunder som ger lycka i våra liv. Alla förtjänar att känna sig älskade och omhuldade på sin speciella dag. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss se till att skapa meningsfulla fester som lämnar ett bestående intryck. Tack för det insiktsfulla samtalet. Lektion 8. Utforska levande städer. Hej Anna. Jag har undersökt olika städer att besöka och jag lutar mig mot London. Det verkar som en så levande och historisk stad. Hej John! London är ett fantastiskt val. Det är en stad som erbjuder en unik blandning av historia, kultur och modernitet. Det finns så mycket att utforska och uppleva där. Absolut.
Jag har hört att London har en rik historia, med ikoniska landmärken som Tower of London och Buckingham Palace. Det skulle vara otroligt att se den personligen. Ja, dessa landmärken är verkligen magnifika. Men London handlar inte bara om sin historia. Det är också ett nav för konst och kultur. Du kan besöka museer i världsklass som British Museum eller Tate Modern. Det är sant. Konstscenen i London är känd, och jag skulle gärna fördjupa mig i den livliga konstnärliga atmosfären. Det är en stad som vårdar kreativitet och innovation. Definitivt. Och låt oss inte glömma den olika kulinariska scenen i London. Från traditionella brittiska pubar till internationell mat. Det finns något som tillfredsställer varje smak. Jag är glad att prova den berömda fish and chips och utforska de lokala matmarknaderna. London är känt för sina kulinariska läckerheter, och jag kan inte vänta med att njuta av stadens smaker. Låter läckert. En annan bra sak med London är dess teaterscen. West End är hem för produktioner i världsklass, och att titta på en pjäs eller en musikal skulle det bli en oförglömlig upplevelse. Absolut. West End är känt för sina förstklassiga föreställningar, och jag skulle gärna bevittna magin med levande teater i en så ikonisk miljö. Det är ett måste i London. Och låt oss inte glömma de vackra parkerna och grönområdena. Hyde Park och Kensington Gardens är perfekta för en lugn promenad eller en picknick på en solig dag. Det låter underbart. Att utforska parkerna skulle vara ett bra sätt att njuta av naturen och ta en paus från den livliga stadsatmosfären. London erbjuder verkligen ett varierat utbud av upplevelser. Absolut. Det är en stad där tradition möter innovation, och det händer alltid något nytt och spännande. Du kommer aldrig att få slut på saker att se och göra i London. Jag ser verkligen fram emot att fördjupa mig i stadens livliga energi och uppleva den unika blandningen av historia, kultur och modenitet. London verkar vara en plats som har allt. Det gör det definitivt. London har en charm som fängslar besökare från hela världen. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid att utforska staden och skapa oförglömliga minnen. Tack så mycket. Jag uppskattar dina insikter och entusiasm om London. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta äventyr och upptäcka stadens underverk. Lektion 9. Övertygande förfrågningar. Hej Anna. Jag har funderat på hur man gör en övertygande begäran. Det är viktigt att ha bevis för att stödja din begäran. Absolut. Låt oss se till att vi är utrustade med rätt verktyg för att göra ett övertygande fall. Hej John. Jag kunde inte hålla mig mer. När du gör en begäran kan starka bevis och stödjande argument öka chanserna för framgång avsevärt. Det handlar om att presentera ett övertygande fall. Definitivt. Ett sätt att stödja din begäran är genom att tillhandahålla relevant data och statistik. Siffror kan hjälpa till att illustrera vikten eller effekten av det du ber om. Det är sant. Data kan lägga till trovärdighet och visa behovet av din begäran. Det är viktigt att hitta tillförlitliga källor och presentera informationen på ett tydligt och kortfattat sätt. Absolut. Ett annat sätt att stödja din begäran är genom att dela personliga erfarenheter eller anekdoter. Verkliga berättelser kan skapa en känslomässig koppling och lyfta fram betydelsen av din begäran.
Du har rätt. Personliga upplevelser ger en mänsklig touch till din begäran och kan göra den mer relaterad. Det hjälper andra att förstå varför din begäran är viktig på en djupare nivå. Det är en bra poäng. Dessutom kan det vara övertygande att ge exempel eller fallstudier. Det visar att din begäran har lyckats i liknande situationer eller sammanhang. Definitivt. Exempel och fallstudier visar genomförbarheten och potentiella positiva resultat av din begäran. Det ger andra förtroende för att stödja det du ber om. Absolut. Ett annat effektivt sätt att stödja din begäran är genom att visa upp vittnesmål eller godkännanden. Om du kan samla stöd från respekterade individer eller organisationer, det ger trovärdighet till din sak. Det är sant. Vittnesmål och godkännanden ger sociala bevis och visar att andra tror på värdet av din begäran. Det är ett kraftfullt sätt att få stöd och påverka beslut. Du har helt rätt. Dessutom är det viktigt att förutse och ta itu med eventuella invändningar eller problem. Genom att proaktivt svara på frågor eller tillhandahålla lösningar kan du lindra tvivel och öka chansen för ett positivt svar. Definitivt. Att vara beredd att ta itu med invändningar visar att du har tänkt igenom din begäran och är engagerad i att hitta lösningar. Det visar ditt engagemang och ökar sannolikheten för ett gynnsamt resultat. Absolut. Slutligen är det viktigt att upprätthålla en respektfull och övertygande ton under hela din begäran. Använd språk som är tydligt, kortfattat och artigt. Det handlar om att göra ett övertygande argument samtidigt som man tar hänsyn till andras perspektiv. Det är en bra poäng. Att kommunicera respektfullt och välja rätt ord kan göra en betydande skillnad i hur din begäran tas emot. Det visar att du värdesätter andras åsikter och oro. Tack så mycket. Jag uppskattar dina insikter om att göra övertygande förfrågningar. Med rätt bevis och ett genomtänkt tillvägagångssätt kan vi öka våra chanser att få ett positivt svar. Lektion 10. Mästerskap i tidshantering. Hej Anna. Jag har funderat på att förbättra mina tidshanteringsfärdigheter. Det är viktigt att få ut det mesta av vår dag. Hej John. Tidshantering är verkligen viktigt. Det hjälper oss att hålla oss organiserade, vara mer produktiva och uppnå våra mål. Vilka strategier överväger du? Jag har läst att det kan vara till hjälp att sätta tydliga prioriteringar och skapa en att göra-lista. Genom att veta vilka uppgifter som är viktigast kan vi fokusera på dem och se till att de blir gjorda. Det är en bra start. Genom att prioritera uppgifter kan vi fördela vår tid och energi effektivt. Det handlar om att skilja mellan vad som är brådskande och vad som är viktigt. Absolut. En annan strategi är att eliminera distraktioner. Genom att minimera avbrott som telefonaviseringar eller sociala medier kan vi hålla fokus och slutföra uppgifter mer effektivt. Du har rätt. Distraktioner kan äta upp en betydande del av vår tid. Att skapa en gynnsam arbetsmiljö och sätta gränser kan hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Det är sant. En annan teknik jag har stött på är Pomodoro-tekniken. Det handlar om att arbeta i korta skurar, vanligtvis 25 minuter, följt av en kort paus. Det hjälper till att upprätthålla fokus och produktivitet. Det är en utmärkt teknik.
Att dela upp vårt arbete i hanterbara bitar kan öka vår produktivitet och förhindra utbrändhet. Det handlar om att hitta en rytm som fungerar för oss. Absolut. Jag har också funnit att delegera uppgifter när det är möjligt kan vara fördelaktigt. Genom att tilldela vissa ansvarsområden till andra kan vi frigöra vår tid för viktigare eller strategiskt arbete. Det är en bra poäng. Delegering hjälper inte bara till att fördela arbetsbelastningen, utan gör det också möjligt för oss att utnyttja andras styrkor och expertis. Det handlar om att arbeta smartare, inte hårdare. Definitivt. En annan aspekt av tidshantering är schemaläggning. Genom att tilldela specifika tidsluckor för olika aktiviteter kan vi säkerställa att viktiga uppgifter får en uppmärksamhet de förtjänar. Du har helt rätt. Schemaläggning hjälper till att skapa struktur och förhindrar att uppgifter faller genom sprickorna. Det hjälper oss också att få ut det mesta av våra produktiva timmar. Absolut. Dessutom är det viktigt att ta regelbundna pauser och ladda. Att gå bort från jobbet en kort stund kan faktiskt öka vår produktivitet och kreativitet när vi återvänder. Det är sant. Pauser är inte slöseri med tid. De är nödvändiga för vårt välbefinnande och mentala klarhet. Det är viktigt att hitta rätt balans mellan arbete och vila. Du har helt rätt. En annan teknik som jag har funnit användbar är Eisenhower Matrix. Det handlar om att kategorisera uppgifter baserat på deras brådska och betydelse, vilket hjälper oss att prioritera effektivt. Det är en utmärkt teknik. Eisenhower Matrix hjälper oss att fatta välgrundade beslut om hur vi spenderar vår tid och energi. Det handlar om att vara avsiktlig och strategisk. Definitivt. Slutligen är det viktigt att granska och reflektera över våra tidshanteringsmetoder regelbundet. Genom att identifiera vad som fungerar och vad som behöver förbättras kan vi förfina vårt tillvägagångssätt och bli mer effektiva. Du har helt rätt. Kontinuerlig förbättring är nyckeln när det gäller tidshantering. Det handlar om att anpassa och hitta strategier som överensstämmer med våra individuella behov och preferenser. Tack så mycket! Jag uppskattar dina insikter om tidshantering. Med dessa strategier i åtanke är jag säker på att jag kan få ut det mesta av min dag och uppnå mina mål. Lektion 11. Resesäkerheter. Hej Anna! Jag har funderat på vår kommande resa. Det är bekvämt. Glöm inte att ta med ditt körkort och kreditkort. Hej John. Absolut. Resenödvändigheter är avgörande. Jag ska se till att packa mitt körkort och kreditkort, bland annat. Vilka andra saker anser du vara väsentliga? Väl, ett giltigt pass är definitivt ett måste när du reser internationellt. Det är viktigt att kontrollera dess utgångsdatum och se till att det är giltigt under hela vår resa. Det är sant. Ett giltigt pass är viktigt för internationella resor. Jag kommer att se till att kontrollera utgångsdatumet och förnya det om det behövs. Vad sägs om reseförsäkring? Reseförsäkring är en bra idé, särskilt för längre resor eller när du besöker okända destinationer. Det ger täckning för oförutsedda händelser som medicinska nödsituationer eller avbokningar av resor. Du har rätt. Reseförsäkring kan ge sinnesfrid och ekonomiskt skydd. Jag ska kolla på att köpa en reseförsäkring innan vår resa. Jättebra! En annan viktig sak att ta med är en universell adapter.
Det gör att vi kan ladda våra elektroniska enheter i olika länder med olika eluttag. Det är viktigt, särskilt eftersom olika länder har olika pluggtyper. Jag ska se till att packa en universaladapter så att vi kan hålla våra enheter laddade. Definitivt. Det är också en bra idé att ha en kopia av vår resplan och viktiga dokument som hotellbokningar, flygbiljetter och kontaktinformation. Det hjälper oss att hålla oss organiserade. Det är en bra poäng. Att ha en tryckt eller digital kopia av vår resplan och viktiga dokument kan vara mycket användbart, särskilt om vi stöter på några problem under vår resa. Absolut. En annan viktig sak är en pålitlig resväska eller resväska. Det ska vara hållbart, säkert och kunna rymma alla våra tillhörigheter bekvämt. Du har rätt. En bra resväska eller resväska är avgörande för en smidig reseupplevelse. Jag kommer att se till att välja en som uppfyller våra behov och ger tillräckligt med utrymme. Det är viktigt. Dessutom, glöm inte att packa nödvändiga mediciner, toalettartiklar och personliga hygienartiklar. Det är alltid bättre att ha dem till hands under vår resa. Definitivt. Jag ska göra en checklista över alla mediciner och personliga hygienartiklar jag behöver ta med. Det är viktigt att vara förberedd och ha allt vi behöver när du reser. Absolut. Slutligen är det en bra idé att göra lite forskning om de lokala sederna, traditioner och eventuella specifika kulturella normer för en plats vi besöker. Det hjälper oss att navigera och respektera den lokala kulturen. Det är sant. Att vara medveten om de lokala sederna och kulturella normerna kan hjälpa oss att få en mer berikande och respektfull reseupplevelse. Jag ska se till att göra lite research i förväg. Tack så mycket. Jag uppskattar dina insikter om resesituationer. Med dessa saker i åtanke kan vi ha en smidig och trevlig resa. Lektion 12. Göra smarta val. Hej Anna. Jag har tittat på våra alternativ för det kommande evenemanget. Alternativ med praktiska tidpunkter som är vettiga är viktiga. Hej John. Absolut. Att göra smarta val är avgörande. Det är viktigt att ta hänsyn till olika faktorer när man väljer det bästa alternativet. Vilka specifika aspekter tittar du på? Väl, en viktig faktor är platsen. Det ska vara lättillgängligt och helst nära kollektivtrafik. På så sätt är det bekvämt för alla som deltar. Det är sant. Enkel tillgänglighet och närhet till kollektivtrafik är viktiga överväganden. Det säkerställer att deltagarna kan nå arenan utan mycket krångel. Definitivt. En annan faktor att tänka på är kostnaden. Vi bör jämföra olika alternativ och välja det som ger det bästa värdet för vår budget. Du har rätt. Kostnadseffektivitet är viktigt. Vi måste utvärdera de tjänster eller fördelar som tillhandahålls av varje alternativ och avgöra om de överensstämmer med vår budget. Absolut. Det är också viktigt att ta hänsyn till leverantörernas eller arrangörernas rykte och recensioner. Positiv feedback och rekommendationer kan ge oss förtroende för vårt val. Det är en bra poäng. Att kontrollera recensioner och vittnesmål kan ge värdefull insikt i kvaliteten och tillförlitligheten hos tjänsten eller evenemanget. Det hjälper oss att fatta ett välgrundat beslut. Definitivt.
Dessutom spelar timing en avgörande roll. Vi bör överväga datum och schema för evenemanget för att säkerställa att det inte strider mot andra åtaganden. Du har rätt. Att ta hänsyn till vår tillgänglighet och andra uppdrag är viktigt för att undvika överlappande scheman. Det gör att vi fullt ut kan engagera oss och njuta av det valda alternativet. Det är sant. En annan aspekt att tänka på är den övergripande upplevelsen eller värdet vi får från evenemanget eller tjänsten. Vi bör bedöma om det stämmer överens med våra mål och förväntningar. Absolut. Det är viktigt att utvärdera potentiella fördelar och resultat. Kommer evenemanget eller tjänsten att ge oss värdefull kunskap, nätverksmöjligheter eller personlig tillväxt? Definitivt. Det är också värt att överväga eventuella ytterligare funktioner eller förmåner som erbjuds av alternativen. Ibland kan vissa extra funktioner eller bonusar förbättra den totala upplevelsen. Det är en bra poäng. Bonusfunktioner eller specialerbjudanden kan tillföra värde till det valda alternativet. Vi bör utvärdera om de överensstämmer med våra preferenser och förbättrar den övergripande upplevelsen. Absolut. Slutligen bör vi lita på vår intuition. Ibland, även om alla faktorer verkar gynnsamma, kan vår magkänsla vägleda oss mot det bästa valet. Du har rätt. Intuition kan spela en viktig roll i beslutsfattandet. Vi bör lyssna på våra instinkter och välja det alternativ som känns rätt för oss. Tack så mycket. Jag uppskattar dina insikter om att göra smarta val. Med dessa faktorer i åtanke kan vi välja det lämpligaste alternativet för våra behov. Lektion 13. Starta upp. Tänk på batteritiden. Hej Anna, jag har undersökt smartphones och jag slits mellan två modeller. De har båda fantastiska funktioner, men jag är inte säker på vilka jag ska välja. Vad tycker du? Hej John. Att välja en smartphone kan vara utmanande. Förutom funktioner, har du övervägt batteriets livslängd för varje modell? Det är en bra poäng. Jag vill ha en telefon som kan hålla hela dagen utan att ständigt behöva laddas. Absolut. Batteritiden är avgörande för en sömlös användarupplevelse. Har du kontrollerat specifikationerna för båda telefonerna angående deras batterikapacitet? Ja, jag har jämfört batteristorlekarna, men jag är inte säker på hur det översätts till faktisk användning. Finns det ett sätt att uppskatta batteriets prestanda? Ett sätt att mäta batteriets livslängd är genom att kontrollera mAh-värdet, milliampere-timme. Generellt indikerar ett högre mAh-betyg ett batteri som håller längre. Ja, jag förstår. Så ju högre mAh-betyg, desto längre kommer batteriet att hålla. Det är bra att veta. Vad mer ska jag tänka på när det gäller batteritid? Bortsett från mAh-betyget kan faktorer som skärmens ljusstyrka, appanvändning och nätverksanslutning påverka batteriförbrukningen. Det är värt att överväga dem också. Det är vettigt. Jag kommer att ha dessa faktorer i åtanke när jag fattar mitt beslut. Finns det något annat jag bör se upp för? En annan aspekt att tänka på är telefonens energisparfunktioner. Vissa modeller erbjuder batterioptimeringsinställningar eller lågeffektlägen för att förlänga batteriets livslängd. Ja, det är en bra poäng. Att ha energisparfunktioner kan avsevärt hjälpa till att maximera batterianvändningen. Jag ska se till att kontrollera det också. Tack.
Du är välkommen. Det är alltid viktigt att ta hänsyn till alla aspekter innan man fattar ett beslut. Batteritiden är en avgörande faktor för en sömlös smartphone-upplevelse. Jag håller helt och hållet med. En telefon med fantastiska funktioner, men dålig batteritid kan vara frustrerande. Jag uppskattar din input för att hjälpa mig att fatta ett välinformerat beslut. Lektion 14. Balansera arbete och personligt liv. Hej Anna. Efter jobbet ska jag försöka smyga in ett träningspass och sedan koppla av. Vad sägs om dig? Några planer för kvällen? Hej John. Det låter som en bra plan. När det gäller mig funderar jag på att komma ikapp med lite läsning och kanske prova ett nytt recept till middag. Det låter underbart. Det är viktigt att hitta tid för aktiviteter som hjälper oss att varva ner och föryngra oss efter en lång dag på jobbet. Hur lyckas du balansera ditt personliga liv med ditt yrkesansvar? Att hitta en balans mellan arbete och privatliv kan vara utmanande, men det är viktigt för vårt övergripande välbefinnande. Jag gör det till en punkt att prioritera egenvård och planera mitt schema därefter. Genom att sätta gränser och hantera min tid effektivt kan jag allokera dedikerade platser för både arbete och personliga aktiviteter. Det är imponerande. Att sätta gränser och hantera tid effektivt är viktiga strategier för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Det gör att vi kan ge vårt bästa på jobbet samtidigt som vi har tid för oss själva och våra nära och kära. Absolut. Det är viktigt att undvika utbrändhet och se till att vi har tid för aktiviteter som ger oss glädje och avkoppling. Genom att integrera dessa aktiviteter i vår rutin kan vi ladda och vara mer produktiva på lång sikt. Jag kunde inte hålla med mer. Att delta i aktiviteter som träning, hobbyer eller spendera kvalitetstid med nära och kära kan hjälpa oss att minska stress och förbättra vårt allmänna välbefinnande. Det är viktigt att få tid till det som är viktigt för oss. Definitivt. Genom att medvetet göra tid för aktiviteter som ger oss lycka och uppfyllelse kan vi förbättra vår balans mellan arbete och privatliv och leva ett mer tillfredsställande liv totalt sett. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för oss individuellt. Du har helt rätt. Allas definition av balans mellan arbete och privatliv kan variera, och det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för oss personligen. Det handlar om att prioritera vårt välbefinnande och göra medvetna val som överensstämmer med våra värderingar och mål. Exakt. Balans mellan arbete och privatliv är en kontinuerlig process av självmedvetenhet och anpassning. Det kräver att vi regelbundet utvärderar våra prioriteringar och gör nödvändiga justeringar för att säkerställa att vi lever ett uppfyllande och balanserat liv. Väl sagt. Det är en livslång resa för att hitta harmoni mellan våra professionella och personliga liv. Genom att vara medvetna om våra val och göra avsiktliga ansträngningar kan vi skapa en hållbar och tillfredsställande balans mellan arbete och privatliv. Absolut. Det är en resa som vi måste gå in på och fortsätta navigera genom hela våra liv. Genom att hålla oss anpassade till våra behov och göra medvetna val kan vi uppnå en känsla av jämvikt och leva ett mer tillfredsställande liv totalt sett. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Det är alltid värdefullt att utbyta idéer och lära av varandras erfarenheter. Låt oss fortsätta att prioritera vårt välbefinnande och sträva efter en sund balans mellan arbete och privatliv. Lektion 15. Tips för reseplanering. Hej Anna, jag har funderat på att planera min nästa semester. Har du några rekommendationer om hur man hittar bra erbjudanden online? Eller ska jag överväga att använda en resebyrå? Hej John.
Att planera en semester kan vara spännande. När det gäller att hitta bra erbjudanden har både onlineplattformar och resebyråer sina fördelar. Det beror på dina preferenser och den bekvämlighetsnivå du söker. Det är vettigt. Jag uppskattar bekvämligheten med onlineplattformar, men jag är också öppen för att utforska möjligheten för en resebyrå som kan erbjuda personlig hjälp. Vilka är fördelarna med att använda en resebyrå? Att använda en resebyrå kan vara fördelaktigt. De har tillgång till exklusiva erbjudanden och rabatter, och deras expertis kan hjälpa dig att navigera genom olika alternativ. De kan också ge rekommendationer baserat på dina preferenser och budget. Det låter bra. Att ha någon med expertis som guidar mig genom planeringsprocessen och ser till att jag får de bästa erbjudandena är definitivt tilltalande. Å andra sidan, vilka fördelar erbjuder onlineplattformar? Onlineplattformar erbjuder bekvämlighet och flexibilitet. Du har friheten att utforska flera alternativ i din egen takt och jämföra priser. Dessutom ger många webbplatser kundrecensioner och betyg för att hjälpa dig att fatta välgrundade beslut. Jag förstår. Möjligheten att jämföra priser och läsa recensioner direkt på onlineplattformarna är verkligen fördelaktigt. Det möjliggör ett mer självständigt beslutsfattande. Finns det några tips du kan dela för att hitta bra erbjudanden online? Visst, när du söker efter erbjudanden online är det viktigt att vara flexibel med dina resedatum och destinationer. Att ställa in prisvarningar och surfa i inkognitoläge kan också hjälpa dig att hitta de bästa priserna. Dessutom kan bokning i förväg eller under lågsäsong ge betydande besparingar. Det är värdefulla tips. Att vara flexibel med resedatum och destinationer öppnar upp fler möjligheter. Och att använda prisvarningar och inkognitoläge kan hjälpa mig att hålla mig informerad och undvika prisfluktuationer. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några försiktighetsåtgärder att vidta när du bokar online? Absolut. Det är viktigt att verifiera webbplatsens eller plattformens trovärdighet innan du gör några betalningar. Leta efter säkra betalningsalternativ och läs villkoren noggrant. Det är också lämpligt att köpa reseförsäkring för att skydda dig mot oförutsedda omständigheter. Tack för råd. Att kontrollera webbplatsens trovärdighet, säkerställa säkra betalningsalternativ och ha reseförsäkring är viktiga aspekter av bokning online. Jag kommer att se till att vara flitig på dessa områden. Finns det något annat jag bör överväga? En sak att tänka på är att jämföra priser över flera plattformar. Olika webbplatser kan erbjuda olika erbjudanden, så det är fördelaktigt att utforska olika alternativ innan du fattar ett slutgiltigt beslut. Tveka inte heller att kontakta kundsupport om du har några frågor eller funderingar. Det är en bra poäng. Att jämföra priser på olika plattformar gör att jag kan fatta ett välgrundat beslut och potentiellt hitta bättre erbjudanden. Jag tar mig tid att undersöka och jämföra innan jag gör några slutliga bokningar. Tack för alla dina insikter. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg, oavsett om du bestämmer dig för att gå med onlineplattformar eller en resebyrå, nyckeln är att planera framåt, hålla dig informerad och göra val som passar dina preferenser och budget. Njut av din semesterplanering. Tack så mycket. Jag uppskattar din vägledning och stöd. Jag är glad att börja min semesterplaneringsresa och hitta de bästa erbjudandena. Här är en minnesvärd och välplanerad semester. Fram till vårt nästa samtal. Lektion 16.
Att göra en positiv inverkan. Hej Anna! Jag har reflekterat över den positiva inverkan jag har gjort på företaget. Det är viktigt att sträva efter ständiga förbättringar, eller hur? Hej John! Absolut. Att reflektera över våra prestationer och de positiva förändringar vi har medfört i företaget kan vara motiverande. Det är viktigt att erkänna värdet av våra bidrag och fortsätta att söka tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Att erkänna våra prestationer hjälper till att öka vårt förtroende och uppmuntrar oss att sätta nya mål. Det är en bra strategi för personlig och professionell utveckling. Definitivt. Att fira våra framgångar och utnyttja dem som språngbräda för framtida tillväxt är ett kraftfullt tillvägagångssätt. Det gör att vi kan bygga vidare på våra styrkor och göra en ännu större inverkan. Det är ett bra perspektiv. Att bygga vidare på våra styrkor är en viktig del av personlig och professionell tillväxt. Det gör att vi kan göra kontinuerliga framsteg och bidra positivt till företagets framgång. Absolut. Genom att fokusera på våra styrkor och utnyttja dem i vårt arbete kan vi göra en meningsfull skillnad. Det handlar om att maximera vår potential och hitta sätt att tillföra värde. Jag håller helt och hållet med. Att maximera vår potential och tillföra värde till vårt arbete är avgörande. Det gör att vi kan göra en positiv inverkan och bidra till företagets övergripande framgång. Definitivt. Varje individs bidrag spelar en viktig roll i företagets framgång. När vi strävar efter excellens och tar vårt bästa till bordet skapar det en kollektiv positiv inverkan. Du har helt rätt. När alla i företaget är engagerade i excellens och fokuserar på att göra en positiv inverkan, skapar det en kultur av framgång och driver organisationen framåt. Exakt. En kultur som värdesätter kontinuerlig förbättring och erkänner de positiva effekterna av sina anställda främjar innovation och tillväxt. Det är viktigt för företag att vårda en sådan miljö. Jag kunde inte hålla med mer. Att vårda en kultur av kontinuerlig förbättring och erkänna medarbetarnas positiva inverkan är en win-win-situation. Det gynnar både företaget och de inblandade individerna. Absolut. Det är en symbiotisk relation där företaget trivs genom medarbetarnas bidrag och medarbetarna växer och utvecklas i en stödjande och uppskattande miljö. Väl sagt. När både företaget och dess anställda drar nytta av varandras framgång skapar det en positiv cykel av tillväxt och prestation. Det är ett bevis på vikten av att göra en positiv inverkan. Verkligen. Att göra en positiv inverkan är inte bara fördelaktigt för företaget utan också personligt uppfyllande. Det gör att vi kan lämna ett bestående intryck och bidra meningsfullt till vår professionella resa. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Att reflektera över den positiva inverkan vi gör och sträva efter kontinuerlig förbättring är ett värdefullt tankesätt att odla. Detta för att göra en ännu större inverkan i framtiden. Fram till vårt nästa samtal. Lektion 17. Betalningsalternativ. Hej Anna. Jag har funderat på att prova en ny restaurang. Vet du om de accepterar kreditkort eller bara kontanter? Hej John. Det är en bra fråga. Det är alltid en bra idé att kontrollera de accepterade betalningsalternativen innan du besöker en ny plats. Låt mig ta reda på det åt dig. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp.
Det är viktigt att veta i förväg om jag behöver bära kontanter eller om jag bekvämt kan använda mitt kreditkort. Du är välkommen. Jag kollade precis, och de accepterar både kreditkort och kontanter. Så du har flexibiliteten att välja önskad betalningsmetod. Det är bra nyheter. Att ha möjlighet att använda antingen kreditkort eller kontanter ger mig mer bekvämlighet och flexibilitet. Det är alltid skönt att ha val. Absolut. Att ha flera betalningsalternativ möjliggör en smidigare och bekvämare transaktion. Det är en bra praxis för företag att tillgodose olika preferenser. Jag håller med. Genom att acceptera både kreditkort och kontanter tar restaurangen emot ett bredare utbud av kunder och gör deras middagsupplevelse bekvämare. Definitivt. Att acceptera kreditkort är särskilt fördelaktigt för kunder som föredrar att inte bära kontanter eller har ett begränsat belopp till hands. Det ger ett säkert och bekvämt sätt att göra betalningar. Det är sant. Kreditkort erbjuder extra säkerhet och bekvämlighet. Dessutom tillåter de kunder att spåra sina utgifter och tjäna belöningar eller cashback på sina inköp. Absolut. Kreditkort kan ge ytterligare fördelar, till exempel belöningsprogram och köpskydd. Det är viktigt att använda dem ansvarsfullt och betala av balansen i tid. Jag håller helt och hållet med. Ansvarsfull kreditkortsanvändning är nyckeln till att maximera fördelarna och undvika onödig skuld. Det är viktigt att hålla koll på betalningar och hantera utgifter klokt. Klok ekonomisk förvaltning är avgörande. Det är alltid en bra idé att budgetera och planera dina utgifter, oavsett vilken betalningsmetod du väljer. Att vara medveten om dina utgifter hjälper till att upprätthålla finansiell stabilitet. Det är bra råd. Budgetering och planering är avgörande för att upprätthålla finansiell stabilitet och fatta välgrundade beslut. Det är en värdefull färdighet att utveckla och öva. Absolut. Att utveckla goda ekonomiska vanor och fatta välgrundade beslut om betalningsmetoder bidrar till det övergripande ekonomiska välbefinnandet. Det är en viktig aspekt av personlig ekonomi. Jag kunde inte hålla med mer. Att vara medveten om våra ekonomiska val och förstå de olika betalningsalternativen som finns tillgängliga för oss gör att vi kan fatta välgrundade beslut och hantera vår ekonomi effektivt. Väl sagt. Att fatta välgrundade beslut om betalningsmetoder är en del av vårt ekonomiska ansvar. Det säkerställer att vi har en smidig och bekväm upplevelse samtidigt som vi håller våra ekonomiska mål i åtanke. Tack för dina insikter. Din information om restaurangens betalningsalternativ och vikten av ekonomiskt ansvar är värdefull. Jag kommer att ha det i åtanke när jag planerar mitt besök. Tills nästa konversation. Lektion 18. Lokala upplevelser. Hej Anna. Har du någonsin haft en minnesvärd livsupplevelse under dina resor? Har du provat några lokala specialiteter som lämnade ett bestående intryck? Hej John. Absolut. Att resa ger otroliga möjligheter att få unika och minnesvärda upplevelser. Att prova lokala specialiteter är ett av de bästa sätten att fördjupa dig i kulturen och skapa varaktiga minnen. Det är fascinerande. Jag tror att prova lokal mat är en viktig del av att utforska en ny plats. Det gör att vi kan ansluta till den lokala kulturen och njuta av autentiska smaker. Definitivt.
Mat är ett universellt språk som förenar människor. Att prova lokala rätter tillfredsställer inte bara våra smaklökar utan öppnar också dörrar för att förstå traditionerna och sederna på en plats. Jag kunde inte hålla med mer. Det är det perfekta sättet att utforska det kulinariska arvet på en destination. Lokala ingredienser och matlagningstekniker skapar ofta unika och härliga smaker. Absolut. Varje region har sina egna kulinariska skatter, och att prova dem ger en ny dimension till våra reseupplevelser. Det är som att ge sig ut på ett läckert äventyr. Det låter spännande. Har du några specifika lokala specialiteter som du provat och älskade? Jag är nyfiken på att veta om dina kulinariska äventyr. Säkert. Under min resa till Thailand fick jag möjlighet att prova äkta pad thai, en populär lokal maträtt. Kombinationen av smaker, från tamarindens syrlighet till örternas färskhet, var helt enkelt otrolig. Det låter fantastiskt. Pad thai är en klassisk thailändsk maträtt känd för sina livfulla smaker. Det är fascinerande hur en enda maträtt kan fånga essensen i ett lands kulinariska traditioner. Absolut. Det är som en kulinarisk ambassadör, som representerar mångfalden och rikedomen i en kultur. Att prova det fick mig att uppskatta skickligheten och konstnärligheten som går ut på att skapa sådana smaker. Det är underbart. Att utforska lokala rätter introducerar oss inte bara till nya smakupplevelser utan lär oss också om historien och arvet på en plats. Det är en fest för sinnena och sinnet. Definitivt. Mat är djupt sammanflätad med en plats identitet och historia. Genom att uppleva lokala specialiteter får vi en djupare förståelse för de lokala traditionerna och människorna bakom disken. Jag håller helt och hållet med. Det är som att ta en resa genom smaker och berättelser om en destination. Varje bit bär med sig en bit av kulturen och lämnar ett bestående intryck. Exakt. Det är därför jag alltid gör det till en poäng att prova lokala specialiteter vart jag än går. Det är en chans att skapa omhuldade minnen och få kontakt med hjärtat och själen på en plats. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter. Dina berättelser om att prova lokala specialiteter har inspirerat mig att utforska de kulinariska läckerheterna på de platser jag besöker. Jag är glad att ge mig ut på mina egna smakrika äventyr. Fram till vårt nästa samtal. Lektion 19. Hälsosam kost. Hej Anna, tittar du också på din diet? Jag har försökt göra hälsosammare val på sistone. Hej John. Absolut. Att ta hand om vår hälsa är viktigt, och ett sätt att göra det är att vara uppmärksam på vad vi äter. Jag har också ansträngt mig för att äta hälsosammare och skära ner på bearbetade livsmedel. Det är fantastiskt att höra. Bearbetade livsmedel kan vara praktiska, men de saknar ofta de näringsämnen som våra kroppar behöver. Det är viktigt att fokusera på hela, obearbetade livsmedel för en balanserad kost. Definitivt. Hela livsmedel ger oss viktiga vitaminer, mineraler och fibrer, medan bearbetade livsmedel vanligtvis innehåller mycket tillsatt socker, ohälsosamma fetter och konstgjorda ingredienser. Det är viktigt att prioritera näringstäta alternativ. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att välja näringsrika livsmedel ger vi näring till våra kroppar och stöder vårt allmänna välbefinnande. Det handlar om att göra medvetna val för en hälsosammare livsstil. Absolut.
Det handlar inte om restriktiva dieter eller berövande utan snarare att hitta ett balanserat tillvägagångssätt som fungerar för oss. Det handlar om att ge näring åt våra kroppar medan vi fortfarande njuter av maten vi älskar. Det är ett bra perspektiv. Det handlar om att hitta ett hållbart och roligt sätt att äta hälsosamt. Det handlar om att göra små förändringar över tid som kan ha stor inverkan på vår hälsa. Exakt. Små förändringar kan bidra till betydande förbättringar i vår allmänna hälsa. Det handlar om att göra gradvisa justeringar och bygga hälsosamma vanor som håller. Jag håller helt och hållet med. Att bygga hälsosamma vanor tar tid och konsekvens. Det är viktigt att ha tålamod med oss själva och fokusera på framsteg snarare än perfektion. Absolut. Framsteg är det som betyder mest. Varje steg vi tar mot en hälsosammare kost är ett steg mot ett bättre och mer levande liv. Det är inspirerande. Att göra hälsosammare matval gynnar inte bara vår fysiska hälsa utan påverkar också vårt mentala och emotionella välbefinnande positivt. Det är ett holistiskt förhållningssätt till egenvård. Definitivt. Våra matval påverkar alla aspekter av våra liv. När vi bränner våra kroppar med närande mat känner vi oss mer energiska, fokuserade och redo att ta oss an dagen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är fantastiskt hur mat kan påverka vårt allmänna välbefinnande. Det är en påminnelse om att det vi äter är viktigt och har en djupgående inverkan på vår hälsa. Lektion 20. Biluthyrning. Hej Anna, jag måste resa nästa vecka. Det låter rimligt. Kan jag boka en bil för min resa? Hej John. Absolut. Att hyra en bil kan vara ett bekvämt och flexibelt alternativ för dina resor. Jag kan hjälpa dig med det. Vart ska du resa till? Jag ska resa till Los Angeles. Jag har några möten och skulle vilja utforska staden under min fritid. Att ha en bil skulle ge mig friheten att röra sig lätt. Det är en bra idé. Att ha en bil kommer definitivt att göra det lättare för dig att ta dig runt och utforska olika delar av staden. Låt mig kontrollera tillgängligheten och alternativen för dig. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Jag letar efter en kompakt eller medelstor bil som är bränsleeffektiv. Har du några rekommendationer? Visst, jag kan verkligen hjälpa dig att hitta en bil som uppfyller dina önskemål. Bränsleeffektivitet är ett bra övervägande, särskilt för längre resor. Låt mig kontrollera de tillgängliga alternativen för dig. Det skulle vara jättebra. Jag behöver också bilen i ungefär en vecka. Kan du meddela mig hyrespriserna och eventuella extra avgifter som jag bör vara medveten om? Självklart. Jag ger dig all nödvändig information. Det är viktigt att vara medveten om eventuella extra avgifter, till exempel försäkringsskydd eller körsträcka. Jag kommer att se till att ge dig en omfattande offert. Tack så mycket. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer. Vet du också om det finns några specifika krav eller dokument som jag behöver ta med när jag hämtar bilen? Absolut. Vanligtvis behöver du ett giltigt körkort, ett kreditkort för hyresdepositionen och försäkringsbevis. Det är alltid en bra idé att kontrollera de specifika kraven med uthyrningsföretaget eftersom de kan variera. Det är bra att veta. Jag ska se till att ha alla nödvändiga dokument redo.
När jag har information och priser från dig kommer jag att slutföra bokningen. Det låter som en plan. Jag samlar all information och skickar den till dig via e-post. Om du har ytterligare frågor eller behöver hjälp, kontakta mig gärna. Tack så mycket. Din hjälp är mycket uppskattad. Jag känner mig mer säker på att veta att jag har ditt stöd för att ordna biluthyrningen för min resa. Lektion 21. Resetips och råd. Hej Anna. Jag har precis läst ett smart resetips som jag är glad att prova på min nästa resa. Har du några andra råd för resor? Hej John. Jag skulle gärna höra det smarta tipset du hittade. Och ja, jag har några fler resetips i ärmen. Låt oss utbyta råd. Så tipset jag hittade föreslår att du rullar kläder istället för att fälla dem för att spara utrymme i resväskan. Det verkar som en praktisk idé. Det är ett bra tips. Rullande kläder sparar inte bara utrymme utan hjälper också till att minimera rinkor. Jag använder alltid den tekniken också. Det är bra att veta att det är en beprövad metod. Vilka andra råd har du för att göra resan bekvämare? Ett av mina bästa tips är att packa ett litet toalettpaket i resestorlek med väsentligheter som shampoo, tandkräm och fuktighetskräm. Det sparar utrymme och säkerställer att du har det du behöver. Det är en smart idé. Det är mycket bekvämare än att bära flaskor i full storlek. Jag kommer definitivt att inkludera ett kit i resestorlek i min packlista. Ett annat tips är att ha en kopia av viktiga dokument som ditt pass och reseförsäkring. Håll dem åtskilda från originalet i händelse av förlust eller stöld. Det är en värdefull försiktighetsåtgärd. Jag ska se till att ha kopior lagrade säkert i mitt bagage. Det är alltid bättre att vara beredd på oväntade situationer. Absolut. Att vara förberedd kan spara dig mycket stress och krångel. Och glöm inte att packa en universaladapter för dina elektroniska enheter. Bra poäng. Olika länder har olika typer av eluttag, så en universell adapter säkerställer att jag kan ladda mina enheter var som helst. Exakt. Det är ett litet föremål som kan göra stor skillnad när det gäller att hålla kontakten och laddad under dina resor. Jag uppskattar alla dessa resetips. De är praktiska och kommer definitivt att göra mina resor roligare och stressfria. Du är välkommen. Jag är glad att du tycker att de är till hjälp. Att resa bör vara ett spännande äventyr, och dessa tips kan förbättra din upplevelse. Det är sant. Jag ser fram emot att tillämpa dessa tips och utforska nya platser med lätthet. Tack igen! Inga problem. Ha en fantastisk tid på din nästa resa. Säkra resor och njut av varje ögonblick. Jag ska. Tack. Jag ska se till att dela med mig av mina erfarenheter när jag kommer tillbaka. Tills dess, ta hand om dig.